has the notification of the last time. And that coming from Omnis, Captain Omnis, you come from Omnis. Vilken sin efter festmontaget så är det hemma när han sitter och kollar ut genom fönstret och har kappat och jobb. Inte avslöja för mycket. Nej, jag håller det back. Jag ska inte avslöja för mycket. Vi är med på det. Jag står på ett bord här. Five star hotel. Ursäkta. Atlanta och Bonas matbaka. Finns inte detta på honom? Det är samma sak där. Du menar den här Facebookgruppen? Ja, det är den som kaffar det här. Grönpanna. Vår hemliga grupp såklart. För det här är det. Vill någon ha det på sin mail? Vad sa du nu, Filip? Här då. Då kommer... Vitsen med det här var att ni ska få en känsla på eller en känsla av vad vi håller på med när vi har möten. Vi har möten 1-3 gånger i veckan. Jag har haft det sen fan var det började. När hade vi första mötet? Första påbörjandemötet. Jag tror inte jag var med på det, men jag ringer snart. Jo, men det var alla var med. Ja, jag var med. Ja. April? 26 april. 26, var det så? Driver du? Nej. Så 26 april 2008? 2009. Det är 2010. Ja. Så 26 april 2009, i början av detta året. Vi har hållit på snart... Det var exakt 8 månader i förrgård. Ja. Så vi har hållit på i 8 månader med en film. Börjar från noll. Budget, noll. Kärlek. Kan inte ens räkna så mycket kärlek vi har. Och det är det. Påfågeln flyger för att vi ger den kärlek. Och den kommer... Det kommer bli vackert. Men det där var ju onödigt. Nu kommer jag inte kunna kliva bort det där. Hörde du vad han sa? Hoppas inte du hörde vad han sa. Men sluta. Vi behöver inte ha inget hat. Bara kärlek. Det är kristallkronor och det är femstjärnigt hotell. Vi löser, det är mycket kärlek. Du är inte aldrig med. Anton, jag har inte pratat med sig. Är det någon som har sett den här filmen vi gör? Vi vet inte vilken ordning som Det var inte mer att vi skulle höra det där. Är det någon som har sett filmen? Det är ingen som, alltså vi har full koll på vad vi håller på med. Vi i stunden sätta bara, folk är lite förvirrade vilken scen som kommer före eller efter den andra scenen. Det kan vara så ibland i en produktion. Mycket kockar i samma kök. Det är det som har varit en upplevelse i den här resan. Att det har varit mycket kockar i samma kök som ska laga samma soppa. Ja, det vet.